Helt om. Språngmarsch. Gör halt. Bakåtförflyttning. På verkställ. Vinkla vänster. Gör halt. Framåt marsch. Vänster om. Höger om. Höger om halt. Språngmarsch. Vinkla höger. Vänster om halt. Stegförflyttningar. Två steg framåt marsch. Två steg bakåt marsch. Två steg åt höger marsch. Två steg åt vänster marsch. Helt om långsam marsch. Vinkla höger. Höger om halt. Vändningar på stället. På stället helt om. På stället höger om. På stället vänster om. Framåt språngmarsch. Vinkla vänster. Gör helt om halt. Momentet är slut. Betyg.